Kapitel 8. Tors hammare, en trofé att bära. I ett äppelträd sitter en skata, och när en räv smyger i skogsbrynet ger skatan hals. Sparvarna i buskarna språkar som om de undrar varför skatan ska störa lugnet som äntligen lagt sig över Valheim. Med ryggen mot trädets stam sitter Sveidir. Bunden som hon är kan hon inte se om det är en katt som får skatan att skrika. Men det är väl rövarna. Rövarskiter vill hon allt kalla dem så som det får hela världen att stå på ända. Hon sluter ögonen. Bäst så. Där bakom finns bilder av mor och far som när de delar en måltid under skämt och skratt eller tränar vapenlekare vid stranden. Andra gånger är det grillfest med syskonen och kusinerna från de andra gårdarna. När ska hon åter få, som ett slag från en hammare kommer det till henne? Ska hon aldrig mer få dela dessa livets glädjeämnen med någon av dem? Vid Frejas hand, full av kärlek och Odin som ser allt, hon ska återvända, viskar hon. Löv, lyssna till mina ord. Låt vindarna bära dem till mina syskon så att de kan finna mig innan rövarskyter har fört mig till en plats så långt bort att, att inte ens Völus korpar kan finna mig. Ner mot stranden vänder hon sig. Pissmyror till rövarskiter krälar omkring på sanden och släpar kreatur och ägodelar ut i båtarna. Ser hon rätt? Svartalven själv går där också. Över ryggen har han mördarbågen och över ansiktet ett flin som om han är nöjd med sig själv. Den svarta knälånga skinntunikan är konstigt nog helt ren. Och likaså det mörkt lila benläder som slingrar sig runt hans underben. En falkfjäder är fäst i vänster öra med en guldtråd. På axlarna vilar en mantel där ett varghuvud och en falkfjäder ser ut att vara broderade på ryggen. Något blänker i hans korpsvarta hår. Har han trådar av guld i flätan som gungar på ryggen? Vem är han egentligen? Med valgardstål i hand ska hon sända honom till Helheim. Om inte det går, får det bli med en sejder, viskar hon till Löven. För att hans avkomma aldrig ska bli till. För att hans liv ska drunkna i hans egen faders blod och för att hans namn ska glömmas för evigt. Hårt knyter hon nävarna. Så hårt att flera droppar av hennes eget blod flyter där naglarna gör sitt. Besegla min sejder! Vid Odin, hur gör man? En annan gång ska hon upprepa orden. Med Völus och far Shamas hjälp, vid alla ljus alvers ljus då ska den framtid hon kastar över Svartalven bli hans verklighet. Ut över viken, där dimman lättat och ända till linjen där havet blir rätt med himlen, vänder hon blicken. Hör mig, viskar hon till vinden, till havet, till livet. Ljuden från stranden får en annan klang och svartalven tycks påkalla rövarnas uppmärksamhet. Nej, mördarskiter är det, uppstigna från Nifelheim för att kasta sin ondska över världen. Ni ska se att jag och mina syskon är starka nog att driva er tillbaka till underjorden. Där hör ni hemma. Starkare än ondskan. Starkare än ondskan. En tredje gång upprepar hon orden inom sig. I en Stormage, din grupp kontrollerar ängarna. Det ska finnas hyddor och där kan det finnas fler till slavmarknaden. Det är Alvens röst, han med pilbågen. Det ser hon tydligt, för han pekar längs med elven som kommer uppifrån bergen. Hal som en ål är den, hans röst, och ihjäl som att han druckit vin och mjöd i så stora mängder att vettet flyttar honom. Det är väl just det som hänt eller så har han aldrig haft något vett i skallen. Thomas Halvöra, jäntan vid trädet, ta ner henne hit. Svartalven skrattar och pekar på henne. Ta med dig din bror stormag också. Hon kommer säkert att sprattla hela vägen ner. Jag vill ha en orörd. Hon ska få se något. Det blir roligt, må ni tro. Från höften lyfter han en lägel och dricker. Vin får hon det till, eller mjöd. Vad annars duger till en man som likt tuppen i en hönsgård gör sig märkvärdig? Vad gjorde han under striden förresten? Stod i en båt på säkert avstånd från stranden och fegt sköt pilar som om han var på fågeljakt. Ära, det är väl ett ord han inte vet vad det står för om han ens har uttalat det vackra ordet med sin svarta tunga. Lukten av surt vin förebådar ankomsten av mannen med den stora magen och vid hans sida går en man som är ett huvud högre. Just nu ser hon inte honom så bra, men det verkar som att hans ena öra är halvt. Så, lilla jänta, låt oss klämma lite på dig, säger den fete, skrattar och hostar som om han sagt något roligt. I hans undersäke saknas en tand. Halvvägs till stranden är det tydligt att även om rövarna börjat bära de fallna och sårade ombord, ligger det flera kvar bortåt bryggan där Theo ligger i sitt eget och andras blod. Svartalven har tagit plats på bryggkanten där han sitter på något som tycks vara en långhårig vargpäls. I näven en lägel och i ansiktet ett leende som hon inte vill se. Det ska hon tvätta bort med hans mors tårar och hans fars blod om hon får som hon vill. På bryggan bortom honom ligger mor Ragna i en märklig kroppsställning och längst ut ligger far Holmlög. Det var där han föll. På Hellheims svarta sten har mor ristat era namn, ropar hon. En seider lagd, där Valheims blodshämnd väntar, fräser hon. Vid Fenris, säger hon inom sig, vem bryr sig om att en tös på sexton somrar kastar skiter med käften på vuxna män? Det ska få se. jag vänta bara. Hur nu det ska gå till, om inte norner vill och om inte det som bor i Yggdrasils krona Lystrar till hennes ord. Som om rösten kunde dräpa, säger Svartalven och blänger på henne som om hon är hans ägodel. Sätt henne här. Han reser sig och pekar på vargpälsen. Inte hennes skitiga fötter på pälsen! Så jag visste den mjuk, min varg. Jag fällde vilddjuret själv, ska du veta, och bara med en dolk. Stor var den, nästan större än jag själv. Jag var bara tretton vintrar den gången. Den blicken. Jag vet vad den betyder, säger hon inom sig. Lika tydligt som att solen lyser över allas vår värld ser jag att Lokis ljugartunga bor i dig. Hon måste erkänna att det är svårt att inte följa hans steg. Fram till mor Ragnar går han. I modens knutna hand vilar ännu hennes svärd. Det är bloddrängt, liksom hennes armar, kläder och hår. Som Svejder kan se är hela hon som vore hon målad i blod, jord och annat som hör till slaget. Hårt knyter sig hennes mage och nära på att hon inte får luft men släppa ljugartungan till svart alv med blicken, det går inte. Glädjen att knäcka henne, den ska hon vid mjöd i valgard, inte ge honom. Långsamt, som om han njuter av det lirkar han upp ett av moderns fingrar kring svärdet. Han börjar med nästa, men dröjer och kastar ett leende samt en lycklig blick till alla som vill se. De resterande två fingrarna sliter han upp, som om han inte orkar vänta. Med en nästug greppar han klingen, doppar ner i alltet i vattnet och rör om, tar upp det och torkar av det på moderns tunika. Klingan får samma behandling i kön. Han snurrar den flera varv i det våta. Röda slingor svävar på ytan, upplöses och blir till ett med sjöns helhet. Ljud som av en spark i en säck följs av att modern rullar ner i vattnet och det stänker över bryggan. Den svarte vänder sig mot henne och ler med något som måste vara glädje i blicken. Han sticker klingan innanför bältet, klappar svärdsfästet och slickar sig om läpparna. Hans tunga, den vill hon rycka ur hans ljugare käft. Ögonen vill hon slita ur hans skall och kasta till kråkorna. Och vad har han med mors valgardklinga att göra? Den är inte för det som bär mörkret inom sig. Vid alla varelser i himlens alla hörn kan ingen göra något. Ögonen vill sluta sig. Skydda henne från allt elände och tunga kroppen, där hon sitter på hans lögn till päls. Bryggplankorna knakar, hon måste se. För varje steg svart tar, knakar och jämrar sig bryggan. Det är rätt. Vad har han att göra på hennes brygga? Hör han inte att den skriker åt honom? Han dröjer ett steg, ser sig om och det starkaste sejderblickar hon kan frammana kastar hon på honom. Vidare går han. Flytta på dig! Försvinn ur min värld, viskar hon, men till vilken nytta? Hennes far har dräparens pilar i sin kropp, det vet hon. Och ett pilskaft står rakt upp, som om det ropar till himlen. Med en fot på far Holmlygs lår greppar dräparen den ena pilen. Det verkar som om muskelfibrerna inte vill släppa sitt grepp. Med båda händerna går det. Vävnads slamsor hänger på pilspetsen. Han skakar pilen och slamsorna stänker ner i vattnet. Den andra pilen har brutit skaft och det är nog därför han lämnar den. Han böjer sig ner och krånglar med något reser sig, och i hans näve hänger ett smycke som blänker likt silver. Det räcker, hon vet vad det är, Tors hammare som ska hänga kring fars hals. Likt ett krigsbyte han vunnit lyfter tjuven läderremmen högt. Som om smycket är en trofé att bära, en klenod att vårda ger han den en kyss, och med en suck trär han remmen över huvudet. Mot hans fega bröst studsar Tors hammare. Mörkret bakom ögonlocken och ropar och hon ger med sig. Långt bort, som från en annan värld, hör hon hur arbetet fortgår. Det är som att stranden rensas och av ljuden från steg i vattnet framgår att det sker många turer ut i båtarna. Hennes värd det är vad det tar med sig och här ligger hon och fegblundar. Nu får det räcka. Ta dig samman, säger hon till sig själv. Öppna de ögon allfadern och Nornir begåvat dig med. Kistor och korgar med mat samt husdjur av diverse slag lastas på båtarna. Två unga kvinnor och tre unga män med sänkta huvuden och bakbundna händer leds ut till den närmaste båten. Ta guldlocken till min vargtunga! ropar Svartalven och pekar på en båt. Mannen med den stora magen och han med ett halvt öra greppar henne i var sin arm. Linnetunikan hänger i trasor, det vet hon. Och så som morgonbrisen svalkar både armar och mage kan hela världen se henne. Hon vrider sig, spottar och fräser, men till slut lyfts hon ombord och hela vägen har svartalvens blickar bränt i hennes hud. En vildkatt är du visst, kanske ska jag göra dig till min, säger han slår sig ner på roddarbänken bredvid henne och sätter en bindel för hennes ögon. Du vet vad guldet är, eller hur? viskar han så nära att hans andedräkt slår henne i ansiktet. Till och med att det kan vara hans hår som har retat hennes kind. Men din vänna kropp vill jag ha orörd. Med dig vet jag att gott med silver är att vänta. Om inte guld, rent av. Den värdefullaste fångsten på hela räden. Är du min vän? Han smeker hennes kind och mot hennes hud är hans hand mjuk som ett barns. Inte en krigares, precis. Märklig är hans doft, som en blandning av blommor, vin och urin. Äcklig är den, och det bekräftar det hon redan vet. Han hör inte hemma i den värld hon känner. Guld i håret har du, och silver i huden. Guld i min ficka ska du bli, säger han. Den närvaro han ger, vidrig eller ej, tonar bort. Bakom bindeln för ögonen kan hon bara lyssna och känna av vad som sker och av de rörelser båten har är det uppenbart att han kliver ur. ”Sänd efter mannen från norr, han som visade vägen”, säger Svartalven och han kan inte stå mer än två famntag bort ett korpskrik sjunger i hennes öron och som ett eko svarar ett annat. min och Njola, viskar hon. Deras röster skulle hon känna igen även om Nordans stormen piskar havet högt. Steg i sanden avslöjar att någon kommer. Om hon bara kunde se vem mannen som visade vägen är då skulle hon... Vad kan hon göra? Ingenting. Med svag röst talar Svartalven på ett främmande språk. Ingen tvekan om att det är han. Ett språk hon börjat lära av Völu, det som hör till riket där de kristna har sitt huvudfäste. Latin heter det, så var det. Hon sluter ögonen och stänger ute alla andra ljud. Märkligt är det att silver och guld inte gick att finna, viskar mannen. En så mäktig gård måste ha en gömma, svarade den andre. Hans röst har en hes, nasal klang, som om han nyper sig i näsan. Inte ett ord sa det, fortsätter han. Inte ens jäntorna, trots att det skakade när döden visade sitt ansikte. Det är ett särskilt folk ljuder den nasala rösten. Tårar istället för silver, två döda fångar istället för guld och allt för många av de mina som miste livet. Visste du inte att vi skulle möta nordmännens värsta kämpar? Nära på en mans ålder sedan jag var här. Vägen förbi Grönne skär känner jag, det märkte du. Vid Hellheims mörker säger Sveidir inom sig, kör in hans huvud i Fenris ulvens gap eller krossa honom till damm med Tors hammare. Är han en av oss? Omöjligt! Men hur kunde det annars finna vägen? Ja, ja, men det här var illa. Mycket illa. En kompensation är vad jag kräver. Eller så vi tar en annan. Två andra, avbryter mannen kvickt. Jag vet flera där det är enkelt folk. Inga kämpar. Deras gömmor innehåller kanske lite mindre guld och silver. Men unga kvinnor och starka ben till slavmarknaden är det gott då. Ja, ja. Bäst för dig. Annars är du den som hamnar på marknaden, min vän. Klangen i Svartalvens röst tyder på ett leende. Båten vinglar till en aning och ljud berättar att någon kliver ombord. Tillbaka till en Stormages båt med dig och visa vägen, säger Svartalven och som hon förstår det står han bredvid henne i båten. Då sa fortsätter han högt som att alla i de andra båtarna också ska höra. En fin fångst för vintern och ännu fler som kommer att inbringa gott med silver. Ut till fraktskeppet på svaj. Vi har två vikar kvar. Än finns det ett plats för slavar och byte.